Välkomna till magasinet. Vi har flyttat oss till filosofins, esprits, konstens och menar många också kärlekens huvudstad i världen. Och det har vi naturligtvis gjort för att förmedla något av den här stadens härligheter i magasinet. De 2 sändningar som är kvar den här veckan. Men vi ska också försöka förklara vad som har hänt i Frankrike efter det socialistiska experimentet under Mitterrand. Frankrike kan tyckas nära på ett sätt. Vi står nära Sacré-Cœur där det vimlar av svenska och andra turister. Men på ett annat sätt så står Frankrike långt bort från oss. Och för att föra de här 2 länderna något närmare varann så ska vi träffa en svensk, konstnären Bengt Olsson, som har bott i Paris i 26 år och du har träffat honom. Jag har nu förflyttat mig. Jag sitter i en källare som är Bengt Olssons ateljé. Bengt Olsson som alltså är målare från Värmland och som har bott här i Paris i 26 år. Ändå är du fortfarande väldigt värmländsk och svensk. Du säger till och med att dina målningar blir allt mer svenska med åren. Vad beror det på? På sätt och vis så kanske det är en viss hemlängtan trots allt. Va? Och all den stund som jag kommer ifrån natur i allra högsta grad. Natur för mig, det vill säga skogar och vatten och överhuvudtaget växtligheten. Den söp jag in som barn. Fullständigt alltså, ifrån det jag bara kunde krypa, jag får säga. Och detta växer sig starkare och starkare. Och, så det är det fransmännen får se nu på de här stora monumentalmålningarna. Det är skogskärnor och björkbackar från Sverige. Ja, det kan man säga att det är. Fast det är inte alltid så lätt att förstå att det föreställer det när man ser på ditt måleri som är väldigt abstrakt. Jag ser det ju inte själv så lätt i varje fall, det måste jag säga. Utan för mig är ju måleriet färg och form, men så kommer detta naturligt. Som en ton bara. Och fransmännen känner det väldigt lätt. Och jag kan väl också säga att när jag ser det så ser jag det bäst när jag ställer ut till exempel i ett internationellt sammanhang här i Paris. Då kan jag se när jag kommer in i rummet med andra målare att där är ett fönster mot norr liksom. Ett nordiskt ljus i allra högsta grad. Nordiskt ljus, det var väldigt... Det myntades för några år sedan i den här populära utställningen som gick över hela världen. Kände du dig som en del av det nordiska då? I allra högsta grad. I verkligen hög grad. Och jag kan väl säga, är mina målningar nordiska så är det nog i väldigt hög grad ljuset. Plus naturligtvis formerna också som har en slags risighet, en slags substans som man kan känna just i de skogar vi har i Sverige. Va? Du säger att du längtar lite hem, du är utlandssvensk och när man tänker på det hemma i Sverige så är det ju sådana som har tagit plånboken med sig och lämnat Sverige för gott. Ja, jag tycker väl att det där är en väldigt tragisk utveckling som har blivit i Sverige, att man ser så på utlandssvenskar. För att jag menar, vi dömer ju inte svenskar i Sverige efter att det är några som gör rån eller oriktiga ting, utan man dömer ju dem efter de svenskar som är bra. Det är ju likadant med utlandssvenskar. Och jag kan väl säga så här att jag tycker att vi har väldigt mycket i Sverige att lära utav utlandssvenskarna. Jag tycker man skulle lyssna mer på dem än vad man gör. Det är nästan en nationalekonomisk grej vi har som lever utanför Sveriges gränser av erfarenhet. Va? Om vi nu skulle lyssna på dig mer än vad vi gör, vad skulle du då ha att säga? Ja, om vi säger att jag går till mig själv så kan jag säga så här att genom att man har bott nu så länge som 25-26 år utomlands så kan jag ju klart tala om hur Sverige ser ut. Du vet ju inte vad en röd stuga vill säga egentligen med vita knutar. Vet jag ju visst det, för jag bor igen. Det kanske du gör, men det är en annan sak. Men har man bott länge och aldrig sett röda stugor och sen kommer hem, då känner man värdet. Och man förstår värdet att gå in och bo och leva i ett trähus om man har levt länge i stenhus. Va? Jag menar, du vet själv när du är ute på resa bara några veckor och kommer hem så ser du genast din lägenhet på ett annorlunda sätt. Du ser vilket som är dåligt, vilket som bör bytas ut eller vad som är bra. Va? Det är detsamma med utlandssvenskar, det perspektivet som de har. Det är mycket värdefullt för vi själva, vi svenskar. Vi värderar ju Amerika, Ryssland, Afghanistan med våra ögon. Helt. Men vad är det som säger att inte vi skulle kunna lyssna från svenskarna som finns utifrån på vad som även sker hemma?
som ett slags komplement naturligtvis. Men du, finns det ett annat sätt att se på det vackra här i Frankrike, i Paris kanske? Jag tänkte på när vi var ute och gick igår, så sa du, när vi tittade i en gränd kan man säga. De människor som bor i de här husen måste vara lyckliga. Ja, vad det gäller så att säga, du vet att just detta med sanering till exempel, detta med byggande i Sverige, det är ju det som jag så att säga har engagerat mig ganska mycket i. Just i Sverige också, även här naturligtvis. Men jag flyttade mycket från Sverige delvis för att jag på slutet av 50-talet inte orkade med att se denna monotona arkitektur och byggande som då uppstod. Och som sen så att säga har visat sig mer och mer och kommer ännu mer att visa sig vara förkrossande för oss. Då, om jag säger så, flyttade jag därför att jag ansåg att vi konstnärer blev ställda åt sidan. Vadå, när de nya bostadsområdena skulle byggas? Ja. Vi blev ju då så att säga ställda åt sidan som ingen tidigare epoks konstnärer blivit i så att säga miljöskapandet. Vi var ju nästan de enda som inte fick delta i själva skapandet. Men det hade sett annorlunda ut i våra svenska förorter. Det hade det säkert gjort. Mycket annorlunda. Du, om man tittar runt på dina tavlor så tycker man på något sätt att de liknar varann. Det finns en identitet i dem. Man känner igen dig vad den handlar om. Det är roligt att du säger så, för att man kan väl säga att det är väl ett betyg på att ett måleri är personligt, va? Skulle du inte kunna försöka rita några streck här, får vi se om vi känner igen ditt sätt att måla? Ja, om jag säger att det kvittar ju i princip nästan vad jag gör, om det behöver bara vara en streck så här. Ja, okej, jag tar den där då. Och så tar jag med mig den hem till Stockholm. Och så går jag upp till Moderna Museet. Och så frågar jag, vad är det här? Vem har gjort det här? Vad tror jag får för svar? Jag törs ju inte vara säker, men i princip så tror jag att om du träffade någon som nu känner mitt måleri, det är ju en förutsättning, ja, så tror jag nog att han skulle direkt kunna säga det. Du tror det? Ja. På den här lilla plutten? Ja, det tror jag. Och här i Frankrike då, om jag går till en gallerist? Jo, då skulle det gå ganska bra. Kan jag få något för det? Det är din sak, vet du. Sälja det är en annan. Det blir inte så mycket av? Nej, inte så. Men det går ganska bra för det här i alla fall? Det kan jag då säga att jag tycker att jag har fått svar på det ganska bra. Och, du trivs ganska bra? Jag trivs mycket bra, det är jag. Du sa också att nu, du har fyllt 50 och du har lärt dig hela repertoaren. Du vet hur man begagnar olika instrument, olika sätt att måla. Så nu är det bara att tuta och köra. Ja, jag kan väl säga så här att nästan samtliga bra målare, inte alla, men de flesta, har en lång period av skolning. Och man kan säga att omkring 50-årsstrecket så brukar de i allmänhet komma fram till det stadiet då de kan sina instrument. Och sen vad man gör efter det har chans och bör bara bli bättre och bättre. Så en konstnärs bästa ålder är efter 50? Ja, det är det nog. Det är det? Ja.